VS-Archie är det program som vi har valt för att göra en Archie-sökning med under Windows. Det första jag ska göra är att ställa in vilken server jag ska söka på. Och här står det då förinställt på Luleås server. Och det kan jag också ställa in i inställningarna. Här kontrollerar jag att jag har ställt in för det FTP-program jag vill använda. Jag kan också ställa in vilken server jag vill som ska komma upp när jag startar programmet. Klickar OK. Då ska vi göra en sökning. Och som ni ser uppe till höger så finns det ett antal olika val, men vi ska nöja oss med det översta och skriver i HTML Assistant, de första bokstäverna i det, och klickar på Search. Och förhoppningsvis så ska vi då få en lista med de servrar där den här filen ligger. Vi kan titta på också lite mer data om filen, när den är skapad, lite annat. Vi väljer att hämta den ifrån Sunet, som ju ligger närmast. Och kollar att allting är som det ska. Då är FTP-programmet igång som ska plocka hem filen. Här i högerkant så har vi en lista över de filer som finns i den sökstig som står längst upp. Och här har vi filen. Jag dubbelklickar på den och då kommer den hem till min hårddisk.